Och på det mötet så beslöt vi, och jag vill att alla kvinnor för fred som är här idag räcker upp händerna. Vi beslöt att utse Amil Sassour till hedersmedlem i Kvinnor för fred. I palestinska folkets föreningsnamn, jag tackar våra hjältar, men jag tänkte passa speciellt också tackar våra lokala hjältar i Ship to Gaza som har sett att Ship to Gaza har fungerat mycket bra i Uppsala. Och jag vill att Görel och de andra som varit aktiva komma att framträda här inför publiken. Varsågoda. Eva Adler, Helena, Jakob. Vi tackar er verkligen. Ni har gjort jättebra jobb. Lars-Gunnar, varsågod. Ni har varit jättefantastiska. Ni har samlat pengar när det var minus 21 grader. Verkligen, vi tackar er. Ni har jättebra jobb. Varsågod. Drake, varsågod. Martin Ekström. Ursäkta mig om jag har glömt något. Jag tänkte faktiskt att Cornelis Vreeswijk kan ju aldrig vara fel, tycker jag, när man pratar om alla är det. Och då blir en Vreeswijk börja med en som tack, en som heter somliga går med trasiga skor. Kanske vill ha det så. Kvister som i himlen bor, rundar och sover satt. Vem bryr sig om ett par trasiga skor när man är gammal och trött? Ska vi ta en blues? Tycker jag passar. En Ray Charles blues som heter Hard Time, som han skrev 1956. Då var det hårda tider. Men det är det väl nu också, tycker jag faktiskt. Jag tycker den passar väldigt bra idag. Hard Times. Yeah. Told me before she passed away, son, when I'm gone, don't forget to pray, 'cause there'll be hard times, yes, hard times, and who knows better than I. En gång till Håkan Hedstrand och till Per V. Johansson som var hungriga och ställde upp för dig här idag.
to God.